Då ska vi se. Vad är det då som är utelämnat? Nedan har vi då lösningen till y kvadrat plus 3y minus 4 är lika med 0. Och här då så har jag börjat lösa med hjälp av lösningsformen, eller pq formen Så då tittar jag vad jag har gjort. Jag har tagit 3 och tagit hälften av 3 och bytt tecken. Så den termen är okej. Okay. Och så sen har vi plus minus roten ur. Sedan här då så har vi tre halva i kvadrat och tre i kvadrat det blir nio så här ska det stå en 9. och sedan har jag då två i kvadrat det blir ju fyra så går jag vidare så här då hade jag nio fjärdedelar sedan ska jag göra om fyra hela till fjärdedelar och det går fyra stycken fjärdedelar på en hel så på fyra hela så går det 16 fjärdedelar. Så där ska det stå 16. 9 adderat med 16 det är 25. Och Roten ur 25 det är 5. Roten ur 4 det är 2. Så här då så har jag minus 3 halva Minus 5 halva. Och minus 3, minus 5. Det blir detsamma som minus 8. Halva. Och 8 halva. Det är detsamma som minus 4. Och den andra lösningen är då minus 3 halva plus 5 stycken halva. Och det är detsamma som 2 stycken halva. Alltså lika med. Plus och Det som kan skilja sig åt då när man löser den här uppgiften det är vad man väljer som Y1 och vad man väljer som Y2. Så de här två kan ju vara omkastade så att det är Y1 som är 1 och Y2 som är minus 4.